Jag är väldigt förvånad att de liksom inte ens har blivit typ stämda eller något just av det här. För det här stämmer inte. Hej på er, mitt namn är Elvira, utbildad hudterapeut. Idag tänkte jag prata just om The Body Shop och deras hudvård. Ni var det nämligen väldigt många som ville se en video om The Body Shop. Och till att börja med så måste jag bara säga att The Body Shop är ett underbart företag när det kommer till deras grundvärderingar. De har haft flertalet kampanjer genom åren, bland annat för tjejers rätt till utbildning, mot människohandel, mot djurförsök inom kosmetikabranschen, och de är väldigt mån om att ha hållbara förpackningar också, använder sig av återvunnen plast samt att de till och med har börjat med återfyllningsbara förpackningar. Allt det här låter ju suveränt. Jag blir väldigt glad när jag ser att ett företag verkligen tar ansvar och ser att de har möjlighet att förändra världen på både samhällsnivå men också liksom miljömässigt. För kosmetikabranschen, precis som all annan liksom konsumtionsbransch, bidrar ju väldigt mycket till liksom utsläpp i och med transport, och förpackningarna innehåller plast, allt det där. Så de bidrar ju på så sätt. Och jag tycker att det är bra att de faktiskt tar sitt ansvar. Men nu över till deras produkter. Jag har nämligen väldigt många som jag ska gå igenom, så vi kör. De har ju väldigt många olika serier, rejält många serier, enligt mig lite för många kanske. Och först ut som jag tänkte att vi ska gå igenom är Drops of Youth-serien, alltså en lite mer hudföryngrande serie. Vi börjar direkt med Liquid Peelen som är från den serien. Vad innehåller den här då? Jo, på tredje plats hittar vi alkoholdenat. Och vad är det för något? Det är nämligen ren alkohol som tyvärr är väldigt uttorkande och irriterande på huden. Speciellt när den är väldigt högt upp i listan. Vilket den är här på tredje plats liksom. Det den gör är att den ger en väldigt squeaky clean känsla på huden. Men det innebär bara att du har torkat ut din huds naturliga fukt och fett. Så det är inte något bra, inte en bra känsla du vill komma åt. Sen innehåller den mest ingredienser som ger den sin konsistens. Om ni har använt den så vet ni att den är lite klibbig, lite stickig, lite gelaktig liksom. Men den här ska ju då också pila, och den innehåller lactic acid som är en form av AHA-syra. Däremot ligger den här ingredienser efter parfym i ingredienslistan. Parfym är jag själv inte så jättestort fan av, det vet ni. Just för att jag tycker att det är en onödig ingrediens som bara kan irritera helt enkelt. Men det som är med parfym är att det primärt inte överstiger 1% av formuleringen. Så om lactic acid ligger efter parfymen så innehåller den också mindre än 1%. Och hur stor pilande effekt kan den då ha? Lactic acid har studerats i koncentrationer mellan ungefär 5-12%. Och det är redan till att börja med en väldigt mild peeling. Så den som är med 5% pilade som bara just uppe på hudytan och gick som inte ner så mycket djupare. Så vad då en 1% eller mindre än 1% lactic acid skulle göra är förmodligen inte så jättestor effekt alls, tyvärr. Så för 225 kronor köper du alltså en produkt som ska exfoliera din hud, men som förmodligen kanske inte kan det ens. I alla fall inte i den utsträckning som jag tror att du söker. Nästa är Drops of Youth koncentrat. Den här trycker de väldigt mycket på att den här innehåller 99% naturliga ingredienser. Det här tycker jag kallas för greenwashing, alltså när man får en produkt att framstå som mer miljövänlig än vad den är. Just för att de har räknat med vatten. Och vatten i hudvårdsprodukter står redan för 85-97% av hela produkten. Så det är inte så jättesvårt att komma upp i 99% egentligen. Plus att bara för att det är från naturen betyder inte det att det automatiskt också är bra för huden. Skulle du till exempel sätta brännässla direkt på din hud bara för att det kommer från naturen? Nej, precis. I alla fall, den här fjärde ingrediens är alkoholdenat. Igen, det är väldigt, väldigt sällan som jag ser alkoholdenat i serum. Det brukar vara som vanligast att man ser det i rengöringar och i toners, just för att det ger den här
rena känslan, den här strippade känslan. Men i serum är det verkligen inte vanligt skulle jag säga. Och fortfarande irriterande hårt mot huden, speciellt om du använder flera produkter på raken som har alkoholdenat. Så det är nästan som att du ber om att få en skadad hudbarriär. För det är väldigt lätt det kan leda till. Vad mer innehåller den då? Den innehåller faktiskt salicylsyra som är exfolierande. Jag skulle väl inte säga att den är hudföryngrande och skulle passa i ett hudföryngrande serum. Den är ju lite mer om man har tilltäppta porer, om man har lite oljigare hudtyp. Det är lite mer åt det hållet den är gjord för och som bäst för. Men sen innehåller den faktiskt också adenosine som är en cellkommunicerande ingrediens, vilket helt enkelt innebär att den snackar med hudcellerna och får dem att göra sitt jobb lite bättre, producera lite mer kollagen och stärka hudbarriären. Du betalar alltså 375 för 30 ml eller 490 kronor för 50 ml för att få ren alkohol, BHA-syra, en hudföryngrande ingrediens och massa parfym. Känns det värt det? Nej, i alla fall inte i min bok. För så här är det, de hävdar nämligen att de har blomextrakt i produkten som ska vara hudföryngrande. Att strandslilja ska förse huden med stamceller. Ursäkta. Och så här är det. Det finns inte tillräckligt med oberoende studier som skulle kunna stärka något sånt här. Det måste finnas studier som kan bevisa att den både 1. Kan penetrera huden. 2. Ens göra en effekt på huden. Göra en skillnad. För visst, det här blomextraktet kan ha viss hudföryngrande effekt, men för 500 spänn är det inte värt det att spela Russian roulette med din hud. Kommer den här blomextraktet att ha hudföryngrande effekt eller kommer det bara att irritera min hud? Du vet liksom inte. Då är det värt att du spenderar dina pengar på ett serum med retinol i sig som är kliniskt bevisat att faktiskt göra en hudföryngrande skillnad på din hud. Krämen då i den här serien. Här känns det verkligen som att de har använt sig av exakt samma formulering genom allt. För här hittar vi vad på fjärde plats? Alkoholdenat igen. Samt salicylsyra igen och de här blomextrakten igen. Okej, nej men den enda skillnaden som jag hittade var att den här också innehöll koffein och vitamin E som båda är antioxidanter och faktiskt kan skydda huden från åldrande. Men det var typ det. Jag tyckte att det var väldigt märkligt att de har formulerat dem med i princip ganska samma ingredienser. Och jag tycker att det kan bli lite farligt också, för tänk om du då använder hela serien så applicerar du BHA-syra 3 gånger på kvällen. Kanske 3 gånger på morgonen också. Och tror ni att det är bra att exfoliera huden 6 gånger om dagen? Nej. Det rekommenderas ju att man bara ska exfoliera huden 2 gånger i veckan. Så här kommer din hud att bli överexfolierad på nolltid. Över till vitamin C-serien då. Här har de tydligen 3 stycken pilande produkter i en och samma serie. Ingen aning om varför. Vitamin C Microdermabrasion heter den första produkten. Den här innehåller små korn, alltså en mekanisk eller fysisk exfoliering där du alltså med dina fingertoppar måste skrubba ansiktet för att få den här exfolierande effekten. Det som är med en sån här är att det 1. Är en väldigt ojämn peeling. För du kan ju skrubba olika mycket på olika ställen, glömma vissa, komma ihåg andra. Det blir väldigt, väldigt ojämnt resultat. 2. Såna här korn rispar i huden och är därför tyvärr väldigt hårda och skadliga på huden. Samt 3. De sprider bakterier. Har du kanske akne eller du har kanske en inflammation som du inte ens är medveten om, kommer du där, rispar upp, skrubbar vidare och sprider de bakterierna till resten av ansiktet. Så undvik alltid såna här peelingar med korn i sig. De skadar mycket, mycket mer än vad de någonsin kan göra gott.
Sen har vi vitamin C, cleansing facial polish. Det här är återigen med korn i sig, så allting som jag sa tidigare stämmer också in här. Men den här är också lite rengörande, så den innehåller rengöringsämnen också. Ett av de rengöringsämnena som den innehåller är SLES. Det här är en av de mer uttorkande och hårda rengöringsämnena på huden. Den strippar huden och torkar ut. Men det som är i den här formuleringen är att det innehåller lite fler rengöringsämnen, så den är inte i lika hög koncentration. Men risken för att du torkar ut huden kommer ändå finnas där. Den tredje är vitamin C Glow Revealing Liquid Peel. Jag vet verkligen inte varför de fick fnatt på peelingar och var tvungna att göra 3 stycken i en och samma serie. Väldigt förvirrande, men i alla fall, den här på andra plats hittar vi alkoholdenat. Använd inte produkter som har alkoholdenat så här högt. Det ligger liksom direkt efter vatten i formuleringen. Det här kommer att torka ut din hud, tro mig. Dock blev jag väldigt, väldigt förvirrad när jag såg att den här produkten som ska vara exfolierande innehåller ingen exfolierande ingrediens. Väldigt, väldigt konstigt, så jag dubbelkollade typ 3 gånger, men då läste jag att de hävdar att produktens pH är det som ska ta bort döda hudceller. Hur har de tänkt här då? Jo, så här är det. Syrorna som vi använder för att exfoliera oss med, BHA, AHA, ni vet. De är ju, som man kan förstå från namnet, syrliga. Alltså att de har ett lågt pH. Men bara för att en produkt eller en ingrediens har ett lågt pH har den inte exfolierande effekt. Här har de alltså gjort en extremt stor miss. Den här produkten kommer inte att exfoliera. Punkt slut. Och jag är väldigt förvånad att de liksom inte ens har blivit typ stämda eller något just av det här. För det här stämmer inte. Och det blir såklart väldigt missvisande att de säger att den ska pila, exfoliera när den inte ens kan det. Över till deras vitamin C Skin Boost. Den här innehåller faktiskt ren vitamin C, alltså ascorbic acid, som är lite mer effektiv, ja, men som har lite svårare att penetrera huden. Det är fortfarande en jättebra ingrediens och jag gillar faktiskt att de har den här produkten i en tät förpackning så att den är skyddad från ljus och luft. Den här har alltså en pump i sig också. Det här skyddar produkten från att den börjar degradera, vilket innebär att den blir mindre effektiv och till slut slutar ha någon effekt alls. Men produkten innehåller färgämnen. Jag tycker att det är problematiskt i en vitamin C-produkt för att du kommer inte lika enkelt märka när den här degraderingsprocessen börjar ta fart. Och därför kanske att du använder produkten när den börjar vara skadlig för huden. Krämen då? Alkoholdenat, behöver jag säga något mer? Nej. Den här innehåller också vitamin C, men i ett derivat. Med derivat måste de först konvertera i huden innan de blir ren vitamin C. Däremot ligger vitamin C-ingrediensen efter parfym i listan. Som sagt, parfym ungefär 1% får det innehålla. Så om vitamin C ligger under är det mindre än 1%. Och vitamin C är som effektivast i koncentrationer mellan 10-20%. Det är där som studierna har gjorts. Den är såklart också effektiv i 5-7% finns det också såklart. Men effektivast mellan 10-20. Så bara 1% vitamin C, kommer det göra så stor skillnad? Förmodligen inte. Men primärt tycker jag att den här innehåller mer parfym än vitamin C, så borde den ju inte heta vitamin C-kräm. Då borde den ju heta parfymkräm, tycker jag i alla fall. Över till ansiktsmaskera. Det känns verkligen som att The Body Shops säljpunkt, primära, populäraste, är deras ansiktsmasker. Och givetvis ska vi ta upp deras Himalayan Charcoal Mask. Och här hör ni suck. Det här är ju en lermask och jag har pratat om lermasker tidigare. Det de gör är att de ska suga ut olja och talg ur huden och matta ner. Därför rekommenderas de väldigt ofta till folk som har en oljigare hudtyp. De gör faktiskt det de ska. De suger ut oljan och mattar ner, ja. Men det här är en quick fix. Om du suger ut olja ur en oljigare hudtyp kommer den överkompensera och producera ännu mer olja.
Långsiktigt gör det här alltså en oljig hud ännu oljigare. Den här masken innehåller också små bitar i sig. Som sagt, återigen, skrubbande effekt, exfoliering. Men rispar ju huden och skadar huden, tyvärr. Om ni har använt den här så vet ni också vad den luktar. Den här innehåller nämligen mentol. Ja, precis det som finns också i tandkräm och i tuggummin. Mentol kommer ju från pepparmintoljan, från den eteriska oljan av pepparmynta tror jag. Och det mentol gör är att det har en kylande effekt på huden. Och det kan ju kännas jättehärligt och lugnande. Men mentol är tyvärr en väldigt irriterande ingrediens som har bevisats ökar transepidermisk vattenförlust, vilket helt enkelt är att den torkar ut din hud inifrån. Samt vad vore en bodyshop-produkt utan alkohol, Denat? Här hittar vi den på 5:e plats. Långsiktigt är alltså det här inte en bra mask. Nästa är deras British Rose Face Mask. Det här doftar ju såklart, you guessed it, rosor. Och bara det förklarar typ hela produkten, för den innehåller 2 stycken bra ingredienser, glycerin och aloe vera pulver, men det är typ det. Den innehåller såklart massvis med parfym, blomextrakt, återigen, det har ingen bevisad effekt på huden mer än att det bara används som en parfymingrediens. Och vad gör parfym? Kan orsaka irritation. Minst 8 parfymingredienser hittar vi här, samt återigen mentol. Sista då, om ni får gissa, vad tror ni att den mer innehåller? Alkohol, Denat. Precis. Vid det här laget är jag inte förvånad längre. Jag är lite hård, jag vet, och ni har förmodligen redan listat ut min åsikt om det här märket. Men det finns faktiskt lite positivt som jag tänkte prata om. Och det är nämligen deras aloe vera-serie. Det här är inte en fyrverkeri jättedunderbra serie, men här har de åtminstone skippat parfymen. Aloe vera calming cream cleanser har de än. Det här är en mildare rengöring som jag inte hittade något större fel med, rent utav ingredienslistan. Däremot var det flera som skrev att de tyckte att den rengjorde dåligt, att den inte gjorde det enda som den ska göra, rengöra. Det var många som upplevde att det var smink kvar i ansiktet även efter de hade rengjort sig. Och så här är det, den här är lite mildare, du behöver förmodligen en dubbel rengöring. Så jag tror ändå att det här kan vara en bra och mild rengöring, men den kommer uppenbarligen inte ta bort smink. Dagkrämen då, den här kostar 200 kronor men innehåller tyvärr fortfarande väldigt många billiga ingredienser. För uppemot 200 kronor och i den prisrangen brukar jag ändå förvänta mig lite mer och också se lite mer bättre formuleringar. Men här finns det många fettalkoholer. De är inte som de vanliga alkoholerna som alkoholdenat som vi pratat om, utan de här är fettlösliga och bidrar oftast bara med att göra en tjocklek, en tjockare konsistens i produkten. De här är tyvärr också lite mer vanliga att täppa till. Därför föredrar jag nattkrämen i den här serien. Den här innehåller mycket bättre ingredienser. Shea, smör, sesamolja, squalane, glycerin och aloe vera. Den innehåller inga specifika aktiva ingredienser som gör att du måste använda den på natten, utan den här kan du använda precis på dagen också lika väl. Det är bara tjockleken jag tror att de har ändrat. Så den här kan jag faktiskt rekommendera. Den kostar dock 215 kronor och jag tycker att man ändå kanske kan få bättre om man ändå letar i de prisrangerna. Men om du verkligen älskar The Body Shop, vill stötta dem eller kanske till och med har produkten hemma redan, kör hårt. Men det var alla produkter jag tänkte gå igenom. Jag tycker att The Body Shops fokus ligger lite felriktat, att de fokuserar väldigt mycket på att det bara ska vara naturliga ingredienser, men att de inte är så mån om att det måste finnas faktiska studier som kan bekräfta att de är effektiva på huden. Utan de bara är väldigt mån om att allt kommer vara bra så länge det kommer från naturen, men så är det ju inte. Och jag tycker därför att många av deras produkter är quick fixes och att de inte är så jättebra långsiktigt under en längre period. Men det är min åsikt. Tusen tack för att du tittat. Tills vi ses nästa gång, ta hand om dig och ta hand om din hud. Hejdå!